We're live, baby. Välkomna till vårt lilla rep här idag. Håll till godo. Ska vi börja med en liten trudelutt som heter Linda Lu. Hej mamma! Hej Finns fru! Hej Micke! Åh, Finns brorsa med! Hela din familj! Hela din familj! Hela din familj! Kan du inte göra bort det då? Skärp den nu Finn! Koncentration! Nu är det full koncentration här. Mm. Okej. Okay. Ta en tuff låt för alla killar där ute. Rockabilly Boogie.
there's a rock, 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 a feel boogie. Rock, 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 a feel boogie. There's a rock, a feel boogie. Rock, a feel boogie tonight. Woo! And there's this huge attorney, 17. Well, everybody knows her as a rockabilly queen. Well, they're so slim, bright as a mile, working to a little Susie. They tell her how well, it's a rock, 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 beat a boogie. A rock, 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 the beat a boogie. Rock, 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 a beat a boogie. Vad sa du? Hur gick det att börja med?
Vad blir det då? Så är everything I said since weeks ago. Jimmy kind of bar, everybody's gonna go hey, hey. We're gonna make it right. Yeah, my mama tells me I have to be good. And I gotta stay at home and be father shot the wood. Faktiskt hos er och spelar ja. Idag. Exakt. Ska vi ta en låt till då kanske? Ja, men det gör vi. Det gör vi. Ja. Håller på. Måste man vara... Okej. Okay. Kör vi en... Kör Buddy Holly då. Buddy Holly. Ja. Let's go.
Somebody's knocking on my door.
then there's someone knocking on my door. Someone outside knocking on my door. Thank you.
Oj, ska vi ta något i moll till de här? Va, är det sant? Oj. Nej. Lite halvt eller? Halvmoll. Ja, den är svår. Ja, den är svår. Blir det någon så här dimm? Give us peace.
Grabbar, vi ska snart få sluta åka hem så vi kan fortsätta semester super. Så, då ska vi sjunga en låt som jag absolut inte har någon röst kvar till att sjunga. Men vi gör det i alla fall. För det är det som är rock'n'roll. Det är så. Man gör saker man inte kan. Bara för att man vill. Om man är kompisar känner man aldrig ensam. Exakt. Då börjar den så då. Passa på att tacka Kjell för lånet av hans fina nya inköpta stärkare. Ja, vad jättebra ljud alltså. En Fender Frontman. Bra Kjell, du kommer aldrig se det här men i alla fall. Vi säger det live sen. Någon kan hälsa att vi hälsar det. Ja. Någon kan säga att vi sa det. Ja. Vad fan, ska vi köra en sista? Absolut. En till. En till. Is there a do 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 do? Ah, they're going on. Ja, det är enda låten behöver titta på lite text alltså. Ja, annars har... Du kör med färgkodning, ser jag. Ja, det är lite så här studieteknik från universitetet. Ja, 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 ja. Orange överstrykningspenna. Okej, ja. Ska vi se, där har vi den igen. My feet.
Det är bra, man får tänka lite så här när man ska lära till texter. Det här är lite anatomi tema. Det är först feet, sen är det heart. Sen är det vingar. Ja. Ja, exakt. Vi kör. Snabbt som fan. Oss här till er.